Hej och välkomna till vårt panelsamtal Unga i det globala. Hur inkluderar vi unga i globala frågor på ett jämlikt sätt? Jag heter Malin Flemström och jag är vd för The Hunger Project Sverige. Vi är en global organisation som arbetar i partnerskap med över 12 miljoner människor som själva leder arbetet för att avskaffa sin egen hunger och fattigdom. Här i Sverige så arbetar vi mycket med information och kunskapshöjande insatser och även påverkansarbete. En central fråga för oss har under många år varit att titta på hur vi bättre kan inkludera unga i vårt arbete. Inte bara som målgrupp utan även som deltagare och samskapare i de aktiviteter vi gör. Vi har även globalt identifierat unga som en viktig målgrupp och har i vår nya strategi ett särskilt satsning på att just inkludera unga i arbetet och samskapa aktiviteter tillsammans med unga överallt i världen där vi finns. Men det är inte alltid enkelt att inkludera en målgrupp som vi själva inte representerar. Det är enkelt att vi hamnar i situationer där vi pratar om unga istället för med unga. Att vi själva identifierar vad vi tror att målgruppen är intresserad av eller behöver. Och det här är en ständig fråga som vi brottas med och under våren i år så lanserade vi tillsammans med tidningen Omvärlden en skrivtävling där vi tillsammans med gymnasieungdomar ville höra deras röster om vilka frågor och lösningar de har på att vi ska kunna uppnå en mer hållbar och rättvis värld. Och därför så har vi det här panelsamtalet idag där vi ska också få höra mer om ungas röster. Och moderator är Erik Larsson, chefredaktör på Omvärlden, som tillsammans med oss har gjort den här skrivtävlingen. Välkommen Erik, jag lämnar över till dig. Tack, tack. Jag kan bara börja så här, att det är så fascinerande det här, att det sitter en massa olika människor ute i världen och tänker på hur man ska lösa olika problem. Malin på The Hunger Project, hon satt på sin kammare och funderade över hur ska vi göra för att kunna mer ta upp ungas frågor eller de frågor som unga tycker är viktiga. Och i en annan del av stan så satt jag på min redaktion och funderade hur ska vi göra för att väva in unga i vår journalistik, få upp ungas perspektiv. Och när jag kan berätta lite grann vem jag är och vad jag företräder. Jag är alltså chefredaktör för tidningen Omvärlden. Och vi är alltså Sidas tidning som skriver om globala utvecklingsfrågor. När Malin och The Hunger Project hörde av sig till oss om det här projektet, den här skrivtävlingen, så tänkte jag, absolut, det är klart att vi ska göra det. För att som tidningsmakare så är det helt livsviktigt att veta vad ens läsare vill ha. Det är livsviktigt att få in frågor från läsarna och från omvärlden. Det är därför vi heter så, ska jag säga. Ofta är det så att de ungas perspektiv, de frågorna som unga kommer med, de tycker jag oftast är mycket mer intressanta än vad vuxna, de frågor som vuxna ställer. Och det beror framförallt på att de unga har modet att ställa de här riktigt stora livsavgörande frågor. Många äldre är så här att man försöker dölja sin inkompetens eller så går man väldigt in i detaljerade frågor. Och därför så var det också av det skälet var det också väldigt enkelt att säga ja till den här uppsatstävlingen. Jag ska berätta lite grann om tävlingen som vi har gjort. Och då var det så att i våras så utlyste vi en nationell tävling för gymnasister. Och uppdraget var att skriva hur kan vi göra världen mer hållbar och rättvis. Vi krävde att studenterna eller eleverna skulle väva in två av de globala målen i den här uppsatsen. Och det där rullade på under våren. Vi hade kontakt med lite olika lärare och vi fick in till slut och ett 30-tal bidrag. Och nu under hösten så har en jury
tittat på de här bidragen. Och vi har en vinnare faktiskt. Och den här vinnaren ska vi presentera idag. Eller rättare sagt, vi ska utropa vem som vinnaren är. Och det är Matilda Jarding. Och hon studerar på samhällsprogrammet på Vasagymnasiet i Arboga. Och hon skrev en text där hon tog upp mål 4 i Agenda 2030 som handlar om vikten av en utbildning för alla. Hon vävde också in mål 10 som handlar om minskad ojämlikhet. Och det var en ganska personlig betraktelse om vikten av att funktionshindrade i världen ska få rätt till utbildning. Hon skriver lite grann om en släkting till henne som har ett funktionshinder. Och utifrån det så skriver hon att det är helt nödvändigt att vi satsar mer på att den här gruppen får utbildning. Hennes text ligger nu på omvärlden.se. Och jag uppmanar alla att gå in och läsa den. Hon kunde inte vara med här idag. Jag läste Matilda Jardings text också på ett annat sätt. Jag läste den texten som att hon krävde att alla måste inkluderas. Och det är också någonting som jag verkligen håller med om. Om unga inte känner sig inkluderade, hur ska vi då lyckas uppnå FN:s agenda 2030? Men det är ju tyvärr inte så att, eller det är ju tyvärr så att unga alltid inte känner sig inkluderade i de beslutsprocesser som finns. Och jag tänkte att vi ska prata lite grann om det. Och vi har en väldigt kunnig panel med oss här idag som ska ta upp de här frågorna. Så att jag ska presentera panelen här nu. Först så ber jag Nathalie Bokmanik komma upp på scenen. Välkommen. Du är 33 år, projektledare på KFUM Sverige. Och nyligen så publicerade ni rapporten Ung makt i utveckling. Där ni undersökt inkluderingen av unga i Sveriges utvecklingssamarbete. Välkommen. Sen vill jag presentera Alexander Dürr, 22 år från Lund, upp på scenen också. Alexander, du valdes till LSU som är alltså Sveriges ungdomsorganisationer. Och så var du med, du är ungdomsrepresentant på ett stort FN-möte om klimatfrågor var det va? Så, ja. Och till vardags så studerar du utvecklingsfrågor på Lunds universitet. Jag fick det rätt. Tack. Och Agnes Hjortsberg, 20 år, säger vi välkomna till nu också. Agnes, du är uppvuxen på Dalarö, men just nu så studerar du på Kapellagården på Öland, hantverk om jag förstått rätt. Ja. Men du är aktiv inom både Fridays for Future och Aurora-målet. Och det är alltså en klimatorganisation som för unga som försöker få staten att agera kraftfullare mot klimatförändringar. Bra, jag tänkte ställa lite enskilda frågor till er först. Nathalie, det var ju så att ni kom precis med den här rapporten Ung makt i utveckling. Och då har ni ju tittat lite grann på ungas roll i biståndet, hur mycket man lyssnar kan man säga. Men kan du berätta lite grann, vad handlar den här rapporten om? Ja, håll den gärna. Så. Ja men precis, vi släppte den här rapporten i tisdags och i rapporten så har vi granskat och kartlagt de strategier som styr utvecklingssamarbetet eller hur Sverige ska jobba med utvecklingsfrågor och också hur organisationer jobbar med det här i praktiken. Och det vi kunde se var ju att unga är en väldigt stor målgrupp i arbetet eller i utvecklingssamarbetet. Men väldigt sällan medskapare i arbetet. Så det vi gör är alltså att ha projekt för unga eller prata om unga. Men väldigt sällan så är unga faktiskt med och skapar det här. Kan du ta några exempel på projekt som ni tittade på?
Vi tittade inte liksom på specifika projekt utan mer kanske så intervjuade olika organisationer som jobbar med utvecklingssamarbete i olika länder. Liksom. Men vi kollade de strategier till exempel, så är det ju, vi gick inom alla strategier och alla strategirapporter och sökte på liksom ordet unga. Hur nämns unga i de här rapporterna? Och du var ju en av rapportförfattarna då, om jag förstått det rätt. Var det något som du förvånades över som var särskilt uppseendeväckande i rapporten? Ja, men kanske att det var ett så stort och genomgående problem, eller vad man ska säga. Att det var att vi har ju, KFUM har ju jobbat med de här frågorna väl länge och kanske kände igen oss väldigt mycket. Så det var inte så förvånande. Men sen när vi pratade med andra organisationer, att andra också kände samma sak och uppfattade samma problem, och att alla i stort sett efterfrågar metoder och inte vet. Vi jobbar med det, vi jobbar med unga på olika sätt, men ingen vet riktigt hur eller har någon strategi för att lyckas göra det på ett bra sätt. Det ska bli spännande när vi i senare delen av samtalet, om du vad du kan dra för slutsatser av det, eller om ni har kommit fram till någonting. Alexander, det finns en mick där bredvid dig. Så. Du var ju ungdomsrepresentant på ett FN-möte i somras. Men då undrar man först, berätta lite grann. Vad var det för möte du var på? Ja, det är ett möte som förkortas till HLPF, eller High Level Political Forum, där man följer upp på hållbarhetsmålen och där länder lämnar in så kallade frivilliga granskningar. Och det är lite det. Man följer helt enkelt upp på genomförandet av Agenda 2030 och hållbarhetsmålen. Just det. Och var var det här mötet någonstans? Alltså, I New York. Alltså. New York, just det. Och som ungdomsrepresentant där, tyckte du att det du sa och andra unga på det mötet, att det togs på allvar? Lyssnar man på er? Ja, alltså både ja och nej. I nuläget finns det vissa mekanismer som säkerställer ungas inkludering. Sen är det också värt att påpeka att det finns en enorm ojämlikhet i vilka unga det är som representeras. Sverige till exempel har flera ungdomsrepresentanter, men det finns väldigt många länder som inte har det. Och det är ju de röster vi behöver höra mest helt enkelt. Men jag tycker att jag inkluderades på väldigt många olika sätt. Inför konferensen fick jag delta i flera konsultationssamtal där jag fick lyfta ungdomsperspektivet i flera olika hållbarhetsmål såsom havsfrågor, jämställdhet och utbildning. Men det finns ju en stor skillnad just mellan inkludering och inflytande, och i nuläget så kan jag väl inte se några direkta åtgärder eller konkreta förslag som kommer utifrån mitt deltagande. Och det är en stor utmaning som vi står inför över hela världen. Vi behöver bli bättre på att stärka ungas inflytande i Sverige, men vi behöver också förstärka globala mekanismer för att stärka ungas inkludering och inflytande på den internationella skalan. Just det. Kan du berätta lite grann hur din väg var in i det här klimatarbetet? Varför engagerar du dig? Ja, alltså det började väl några år sedan när jag engagerade mig inom en medlemsorganisation hos LSU, eller Landsrådet för Sveriges barn- och ungdomsorganisationer. Så där fick jag, eller Europeiska ungdomsparlamentet hette den organisationen, där fick jag ett intresse för globala frågor, och genom min utbildning på Lund, utvecklingsstudier som har ett stort fokus på hållbarhet och bistånd. Så hittade jag det här uppdraget och så sökte jag, och sen dess har jag fått närvara på den här konferensen i New York, men även havskonferensen i Lissabon, så att jag har fått ge mig in i lite olika ämnen som jag inte trodde att jag skulle ge mig in i. Men det har varit väldigt kul och väldigt givande. Men har du alltid varit intresserad av den här typen av frågorna som ung? Jo, men det tror jag ändå. Det började ju med gymnasiet där jag deltog på olika MUN-konferenser, bland annat ett i Nairobi och då även som sagt Europeiska ungdomsparlamentet när jag var 15-16. Innan dess var det väl mest fotboll som jag tyckte var kul, men under gymnasiet så blev globala frågor väldigt intressant. Ja. Jag tänkte vända mig till Agnes nu. Du är engagerad i Aurora-målet, och där Aurora-målet, de beskriver sig som en grupp barn som vill stämma staten på grund av vad ni anser är ett otillräckligt klimatarbete.
Det är en ganska drastisk åtgärd kan man säga. Men hur har det här tagits emot? Hur har äldre makthavare sett på att ni vill stämma dem helt enkelt? Ja, vi fick inspiration till att starta Aurora genom att det fanns andra ungdoms- och barnorganisationer i andra länder som hade gjort den här processen. Och att vi började läsa om hur barnkonventionen till exempel faktiskt är lag i Sverige och att alla att staten ska följa det som en lag och inte bara som en konvention. Liksom. Så det var så det började helt enkelt. Och sen när vi har börjat den här processen så vi har pratat länge om att vi ska göra det, men sen i maj så skickade vi det här första brevet till staten om på våra krav och att om de inte uppfylls så kommer vi stämma dem. Och vi fick ju ett väldigt stort gensvar på det svaret, och vi fick svar direkt från Annika Strandhäll men inte från Magdalena Andersson. Så på det sättet så tycker vi att politikerna ändå tar det på allvar, men de är ju fortfarande inte beredda på att följa våra krav och det som krävs för att säkerställa klimaträttvisa, och de kanske inte är beredda på att vi faktiskt kommer gå hela vägen och stämma dem. Men jag är nyfiken, var vänder man sig om man vill stämma staten? Jo, så vi är uppbyggda då att det är en barn- och ungdomsorganisation rakt igenom. Så att vi är en grupp unga jurister som studerar till jurister. Men också jag som inte pluggar till jurist och flera andra unga och barn som hjälper till med mediearbete, finansiering, outreach, medlemsorganisationsgrejer. Så det är den här juristgruppen då som jobbar på det juridiska. Och sen så kommer vi ta upp det i tingsrätten. Det som man kan fundera över, och är det verkligen rimligt att man ska stämma en stat? Jag tänker här, stater är ju inte allsmäktiga. Stater kontrollerar en bit, men sen har vi ett privat näringsliv, vi har konsumenter. Alltså en stat kan inte kontrollera allting. Och jag menar, vi alla har ju bidragit till klimatförändringar, samtidigt som vi lever i en demokrati där just nu i Sverige så vill många sänka priset på diesel till exempel. Hur resonerar du där? Jo, klimatkrisen är för det första en kris, och alltså måste den behandlas som en kris precis som pandemin gjorde. Och det är makthavarna och särskilt de rika länderna som Sverige som har ett väldigt historiskt stort utsläpp som måste ta det största ansvaret. Och i Sverige så har vi lagstadgade grejer som säkerställer att staten måste skydda dess invånare. Till exempel så har vi Europakonventionen som säkerställer att privatpersoner ska ha ett tryggt privatliv, och det kommer inte gå när klimatkrisen blir allt värre. Så, och när det kommer till energifrågan och bensinfrågan som har pratats mycket om i valet, så är det en sakfråga i sig, och det här och den debatten är så långt ifrån vad som behövs i krisen som vi är nu. Kan du berätta lite hur det kommer sig att du börjar engagera dig så starkt i klimatrörelsen? Du är med i både Fridays for Future och Aurora-rörelsen. Så när börjar du engagera dig i det här? Ja, alltså det började väl lite smått så här, när man gick i mellan- och högstadiet. Som för alla tror jag att man hörde lite om ekologisk mat och att man inte ska skräpa ner i naturen. Men sen började jag på gymnasiet och så gick jag en skola som hade hållbarhet just som med hela sin profil, så det var det enda vi gjorde projekt om. Och då lärde jag mig ännu mer och sen så träffade jag lite kompisar som var engagerade och så följde jag med dem, och ja, nu är jag här och lägger all min tid på det här. För att det är också så att när du väl har börjat lära dig lite så går det liksom inte att vända bort blicken, eftersom det är en kris, och speciellt jag som privatperson som är en vit rik, eller så här, en vit person från ett rikt land med väldigt stora privilegier, känner att jag måste använda dem för att kämpa för de som kanske inte har privilegierna, för de som inte kan skolstrejka och för de som inte kan stämma staten, för det innebär en risk liksom för livet.
Det är spännande att höra om både dina kompisars roll och även lärarnas jobb. Jag kan berätta lite i den här uppsatstävlingen som vi hade, så var det ju flera lärare som drev på liksom, för att starta, för att eleverna skulle skriva, och det verkar som att många elever var engagerade. Så där. Jag tänkte att vi mer skulle gå över till en vanlig paneldiskussion nu. Och då har jag en fråga som jag undrar om ni alla kunde fundera lite grann över och ta upp. Och jag kan säga så här att vi på Omvärlden, vi hade nyligen en artikel om det här stora FN-mötet där vi intervjuade en ung representant från Sverige. Och han sa att han tycker att det förekommer en del så kallad youth washing. Det vill säga att man bjuder in unga bara för att det ska se bra ut. Och sen så lyssnar man kanske inte så mycket på vad de har att säga. Och min fråga till er, har ni varit med om det? Vem börjar ta den här bollen? Ja, Alexander. Jag kan börja. Det var i våras så fick jag delta på en konferens som heter EcoSoc Youth Forum. Där hela fokuset var på unga. Det var jättemycket dialoger om hur vi kunde stärka ungas inflytande i flertal olika frågor. Så man kan tänka jättebra, men sanningen var att, eller till min vetskap i alla fall, så ledde det ingen vart. Man höll en konferens där unga fick säga sitt, men sen hände det inget mer med det. Och det är ju väldigt tråkigt. Okej. Agnes, har du varit med om det? Ja, både av egna erfarenheter, men mycket liksom observerat. Till exempel i juni så var jag med på konferensen Stockholm plus 50 som arrangerades för att visa att det var 50 år sedan FN började jobba med klimatarbetet. En konferens som skulle fira det här, men som egentligen var en konferens som visade bara hur lite som har hänt på 50 år. Och då var det jag och från Fridays for Future och sen personer från hela världen som bjöds in till det här. Men sen när vi var på själva konferensen så var det nästan ingen av de här internationella MAPA-aktivisterna som fick göra sin röst hörd, blev lyssnade på, blev inbjudna till möten. Det hände vid flera tillfällen också att framföranden eller samtal de hade blivit inbjudna på, då fick de inte erbjudandet att prata, utan då var det personer från kanske näringslivet eller andra makthavare som istället pratade och då inte gav den platsen som var lovad till de unga. Men vad gör man då som ung representant? Du har blivit inbjuden för att säga ditt och sen så blir man avpoliterad på det här sättet. Hur agerar ni då? Ja, eftersom det här mest hände för MAPA-aktivister, alltså personer most affected people and areas från globala syd oftast, så är det ju speciellt de vuxna som privilegierade vuxna från Sverige till exempel, eftersom den hölls i Sverige, som har ett ansvar att faktiskt stå upp och visa att nej, nu är det de unga som ska prata, och även vi mer privilegierade aktivister har också ett ansvar där att faktiskt säga emot och liksom ge den platsen som var gädd till dem. Gjordes det då? Det var olika på olika tillfällen. Okej. Okay. Agnes, vad tänker du? Youth washing, har du varit med om det? Jag tänker att jag inte ska svara utifrån mitt eget perspektiv utan mer i vi som jobbar med det. Och där tänker jag att det är väldigt... Systemen vi har för att inkludera unga är ganska inrutade. Det är genom liksom föreningsformen eller i styrelsearbetet. Och det finns ganska... Vi behöver satsa mer resurser på att verkligen ta reda på och hur gör vi det här på ett meningsfullt sätt. Liksom. Så att det blir hela vägen igenom. Inte bara plocka in en ung person i sista minuten. Och det är där jag tänker att vi... har misslyckats och behöver jobba mer. Liksom. Ni skrev någonting i er rapport här som kom som jag har tänkt på lite grann. Och det är ungefär så här att väldigt många biståndsprojekt riktar sig till unga. Men man tillfrågar väldigt få unga om hur de vill att det här ska utformas. Kan du utveckla det lite grann?
Ja, men det är just när vi gick igenom de strategier som berättar vad i Sverige ska göra och de rapporter som följer upp vad Sverige har gjort när det kommer till utvecklingsfrågor och utvecklingssamarbete, att vi kunde se att en stor del är projekt riktade till unga, eller som att unga nämns som en väldigt viktig målgrupp och en väldigt utsatt målgrupp som vi behöver jobba med. Men ha med unga som en mer aktiv part i de här, som genomförare eller som beslutsfattare i de här projekten. Mm. Jag tänkte ta upp en annan fråga, och det har ju precis varit val här i Sverige, och det finns en tydlig trend de senaste åren, och den trenden är att unga får allt mer konservativa och nationalistiska värderingar. Och ni som jobbar med globala frågor mycket, jag undrar om det påverkar möjligheten att få unga att engagera sig i frågor som är typ mer gränslösa i sin natur. Agnes? Ja, alltså valet är ju bara en grej som händer var fjärde år. Men de här trenderna har ju utvecklats under mycket längre tid. Så det är något vi måste vara uppmärksamma på länge. Men just när det kommer till klimatkrisen, så oavsett vad du har, om du står till höger eller vänster så att säga, så kommer klimatkrisen fortfarande att påverka dig. Men en av de viktigaste grejerna att ta med sig från valet är ju att vi ser att jättestarka fascistiska och nationalistiska och odemokratiska krafter växer sig större i Sverige och Europa. Och det viktiga i det här är att vi kan hitta en gemensam kraft för att minska polariseringen och minska fascismen och öka förståelsen för solidaritet och systemförändring, vilket är det som krävs i en klimatkris. Har du sett att nationalistiska rörelser även har börjat ge sig in i globala frågor? Som att man ger sig in mer i klimatfrågor. Det har varit en del med djurrättsfrågor, vet jag till exempel, att det har funnits en del nationalistiska rörelser. Har du sett någon sån tendens? Det vi har sett är ju att SD, som nu är en femtedel av Sveriges röstberättigade befolkning röstar på, som är ett nationalistiskt parti, utövar klimatförnekande politik. Och det är oerhört skadligt just nu. Till exempel så under förra mandatperioden så ville de begränsa talerätten för miljöorganisationer i vilt- och jaktfrågor. Och de har även sagt att de tycker att Århuskonventionen, som är en konvention som tillåter civilbefolkningen att delta i miljörättsfall, att den har gått för långt och borde begränsas. Och det är sådana här krafter som är jätteskadliga i de globala och lokala frågorna. Att vi ser en begränsning demonstrationsrätten, och vi ser ett klimatförnekande och ett forskningsförnekande som är än värre än att krisinsikten saknar hos alla politiker. Om vi inte ens har en förståelse för att det är klimatkris nu, så kommer vi aldrig komma någon vart. Alexander, jag vänder mig till dig nu. Vad ser du? Vi ser en högervind som blåser. Det är många nationalistiska organisationer och partier som växer fram runt om i Europa. Och samtidigt har det påverkat möjligheten att arbeta med globala frågor och organisera unga för globala frågor. Ja, det som jag tänker framförallt på, det som oroar mig, är väl implikationerna som det kommer ha just på miljöfrågor. Jag tänker mycket av den retoriken man hör, det som du nämnde med klimatförnekelse. Oftast att man kanske jämför Sverige med andra länder. Jag hör oftast den jämförelsen mellan Sverige och Kina, att Kina har mycket större utsläpp och därmed behöver inte vi göra någonting här i Sverige. Men samtidigt flyger kanske var genomsnittliga svensk 10 gånger mer. Så det, ja, den retoriken skrämmer mig definitivt. Framförallt alltså, så här, när jag tänker på vilka det är som är engagerade, vilka målgrupper som är engagerade inom miljöfrågor, så är det framförallt unga. Det är ett engagemang som vi behöver nu mer än någonsin. Det är ett engagemang som inte får in ut i sanden. Jag tycker vi måste jobba på det på flera olika plan. Och en sak där som jag tycker är jätteviktig är framförallt informell lärande. Ibland kan det vara ganska
om man läser själv på om miljön och miljöfrågor och allting som sker, kan det vara väldigt oroväckande, det kan vara dystert, det kan vara sorgligt nästan, som gör att man kanske inte vill engagera sig i miljöfrågor eller lära sig mer om det. Men där tänker jag informell lärande, där kan man kan vara del av en gemenskap, man känner att man är del av någonting större, man strävar mot ett gemensamt mål med andra. Det tror jag kan vara ett jätteeffektivt verktyg för att återigen stärka ungas delaktighet i miljöfrågor. Mm. Nathalie, KFUM, när du har jobbat med rapporten, är det någon, det här med valresultatet och de politiska vindarna, är det någonting som du har funderat över? Ja, men absolut, det är jätteintressant, och jag tänker att det här valresultatet och trenden som du pratar om visar på ja, men också det vi kommer fram till i rapporten på ett sätt, att vi inte kan fortsätta se unga som en isolerad grupp, utan unga påverkas också av allt som händer i samhället och debatten liksom. Men också kanske att det är hittills en ganska liten och möjligen elitistisk grupp unga som har fått komma till tals i de här frågorna liksom. Att vi måste också nå ut till fler och kan inte bara prata om unga som en grupp. Beskriv gärna mer, vilka består den här elitistiska gruppen av unga av? Men jag tänker att det är att vi inte pratar om alla unga när vi pratar om unga och är så engagerade, utan vi ser ju tydligt i det här resultatet att unga är mer än till exempel engagerade i klimatfrågor. Det är klart att det är en stor grupp unga som är det och som tycker att det här är jätteviktiga frågor, men vi missar också en stor grupp i det. Okej, det är de som ligger hemma och spelar Wordfeud då, eller är det till exempel, eller? Ja, jag vet inte vad de gör, men det är väl det vi behöver luska i liksom. Okej. Okay. Ja, vad intressant. Vi har faktiskt gjort så här att vi har en förinspelad fråga till panelen som vi tänkte spela upp på video. Och det är vinnaren i vår uppsatstävling, Matilda Jarding från Vasagymnasiet i Arboga, som har ställt den här frågan. Nu ska vi se om vi får igång videon här. Så. Ja, alldeles strax. Vi verkar ha lite tekniskt strul här. Hej, jag heter Matilda och är 17 år. Jag går på samhällsprogrammet på Vasagymnasiet i Arboga. Min text handlade om minskad ojämlikhet och god utbildning för alla ur ett funktionsrättsperspektiv. Och min fråga till er är, hur ska vi få personer som har svårt att yttra sin åsikt på grund av till exempel en funktionsnedsättning att ändå kunna vara med och göra sin röst hörd? Ja, hur gör man det? Hur får man personer som har svårt att göra sin röst hörd? Hur lyssnar man på dem? Vad är era förslag? Ja, men jag kan väl börja med att säga att det var en fantastisk uppsats. Och i kontext av hållbarhetsmålen hör man ju oftast leave no one behind. Och det är verkligen någonting som den här uppsatsen bär fram. Naturligtvis är det en jättesvår fråga, men det som jag tänker på generellt är framförallt mobilisering genom organisationer som jobbar med att stärka tillgängligheten på utbildning. Och framförallt att man nyttjar den plattformen för att lyfta framförallt hållbarhetsmål 4, god utbildning för alla, och lite mer specifikt då delmål 4A som syftar på att stärka tillgängligheten för utbildning för alla barn. Och sen att vi kommer ihåg att vi fortsätter att driva att ja, utbildning är inte bara ett privilegium, det är en grundrättighet som vi alla besitter, framförallt barn och unga. Nathalie, vad tänker du? Ja, men jag håller med, också jätteviktig text. Och det visar ju verkligen på att vi behöver se bredare liksom, på möjligheter. Att det måste gå att ha makt och ha inflytande som ung, även om man inte vill sitta i en styrelse till exempel. Vi måste skapa fler möjligheter som utgår från den unga personens behov och erfarenheter och hur den vill och kan engagera sig. Mm. Agnes, det är
det finns ett väldigt starkt tryck i klimatfrågan och väldigt många som vill gå in där. Eller det verkar så i alla fall, som jag ser det. Men i den här typen av frågor med människor med funktionsnedsättningar, vad är ditt tips? Hur ska man göra där? Ja, för det första vill jag säga att det här funktionsrätt är en grundläggande princip för att klimaträttvisa ska kunna uppstå, eftersom det handlar om att vi måste ha en rättvis samhälle som inkluderar alla. Och det går ju att se det på lite olika perspektiv. För det första så håller jag verkligen med om det ni säger, att vi måste faktiskt lyssna på de som är funktionsnedsatta och att låta dem berätta hur vi andra kan hjälpa dem på det bästa sättet, istället för att gissa vad det är som behövs. Men ur ett aktivistiskt perspektiv så gäller det också att vara ödmjuk för att lära om och lära sig igen och testa olika grejer. Men väldigt konkreta sätt är ju att hitta olika engagemangstyper. Att mycket går ju till exempel att göra digitalt, eller det går att ha tolk, eller det går att erbjuda en plats där rullstolsbundna personer kan sitta, eller det går att ha en person med sig. Och att bli bra på att kommunicera ut det här så det blir tydligt för personer med funktionsnedsättningar att det går att delta ändå. För det tror jag är en lätt grej att glömma när du inte har en funktionsnedsättning, att glömma och kommunicera ut det. Men det jag har lärt mig mest som aktivist är att verkligen vara ödmjuk för att lära sig igen. Att lära sig om strukturer vi har i samhället och de systemen vi lever i. Och inte vara för hård mot sig själv och verkligen försöka ta in det de andra personerna säger. Mm. Det här låter lite osannolikt, men jag skrev en bok om en båtklubb nu precis. Och då skrev jag om hur svårt det var med just engagemanget. För att tidigare så, när unga engagerar sig, så gick de in i en verksamhet och höll bara på med det. Till exempel en båtklubb eller klimatrörelse eller vad det än nu var. Så här. Medan idag så verkar man vilja göra så många olika saker. Och det verkar, alltså jag tänker på den här förändringen att unga finns på så många olika plattformar och att man söker, man vill få ut så mycket som möjligt av sitt liv, kan man säga. Alltså, hur ska man kunna organisera människor som har så många järn i elden? Vad är ert förslag? En grej som vi inom Aurora och Fridays for Future jobbar väldigt mycket med är det som vi kallar hållbar aktivism. För om vi vill ha ett hållbart samhälle så måste vi också vara hållbara om oss själva. Och därför bygger våra verksamheter på att en ska bara jobba så mycket en klarar av utan att försöka bränna ut sig. Och genom att ha ett öppet klimat där vi försöker ta hand om varandra och prata om hur vi mår och när vi inte orkar och när vi orkar, så tror jag att organisationerna och rörelserna blir starkare för att vi har en större transparens mot varandra och hjälper till på olika ställen. Och ur mitt perspektiv funkar det då också att vara engagerad i olika saker. Jag tolkar det som att man inte ställer allt för stora krav då på den enskilda medlemmen. Är det så att du måste finnas på det och det mötet, eller är det så du menar? Alltså, klart måste det ju finnas lite krav. Det är ju lite olika. Just Aurora, vi är ju en styrelseledd organisation, så det finns ju såklart förväntningar på vad som ska uträttas av oss, men det ska ju aldrig göras på bekostnad av oss själva liksom, för då kommer det inte hålla i längden. Vad tänker ni, Alexander och Agnes? Ja, jag håller med om att fokuset på hållbart engagemang är jätteviktigt. Och det som jag tänker, en sak som jag tänker på där är väl att det finns en tydlig engagemangstrappa. Att det finns lite med fler, även om man är engagerad i en form av verksamhet, så finns det kanske många olika projekt man kan arbeta med. Man kan prova på nya saker, gå vidare till ett annat när man känner sig redo för det. Men sen tycker jag också det är väldigt viktigt att civilsamhället och barn- och ungdomsorganisationer fortsätter få samma stöd som vi får i nuläget. Finansiellt stöd så man kan ta in personal eller säkerställa att det finns arvode för medlemmar som jobbar halvt eller 5% på 50%, 100%. Jag känner många som gör det helt gratis.
Så ja, det fortsatta stödet också från MUCF och andra aktörer tycker jag också är enormt viktigt. Ja, nej, men jag håller bara med. Jag tänker att det är jätteviktigt att börja på en grundnivå. Liksom. Det måste finnas platser där unga kan vara. Liksom. Och sen utifrån det kan vi skapa olika typer av engagemang utifrån vad en vill engagera sig inom eller göra. Att det kan se ut på olika sätt. Liksom. Men att det måste börja med den där grundplatsen. Liksom. Vi börjar på grundplatsen. Okej. Men det här är kanske den mest grundläggande frågan. Och det finns såklart självklara svar på det. Men jag skulle vara intressant att höra vad ni tänker. Alltså, vad är den största fördelen med att få fler unga att engagera sig i globala frågor? Jag kan börja på den. Jag tror jag hade kunnat prata här i timmar om vikten av unga i globala frågor. Men det är framförallt två saker som jag tänker på. Det första är engagemang. Och jag kommer koppla det här till miljöfrågor och globala frågor återigen. Runt om i världen i Sverige finns det tiotusentals unga som jobbar med detta helhjärtat ideellt. De bryr sig inte om pengar. Eller man vill bara göra skillnad och göra världen till en bättre plats. Och för det andra så tänker jag att i en värld där data och information är så pass tillgängligt så har man den här kombinationen med att unga som kan sätta sin information väldigt fort, information finns så pass tillgängligt i den här digitaliserade världen, kombinerat med de här eldsjälarna och det här obegränsade engagemanget som finns, så har man en enorm kraft där, engagemang och ja, men kunskap och driv. Och det, ja, det är en sak som jag definitivt tycker är avgörande. Ja. Sen kan man ju se det som en rättighet också. Det är som att alla borde inkludera, lite grann som vi var inne på tidigare. Det börjar bli snart dags att avrunda, men jag skulle vilja ställa en sista fråga till er, där jag ber att ge er ett konkret tips till organisationer som vill engagera unga på ett meningsfullt sätt. Hur ska man göra om ni kommer med 2 eller 3 punkter? Det här är trolleritrixen som ni kan använda. Agnes? Det är lite skillnad för mig eftersom jag bara är med i så barn- och ungdomsledda organisationer. Men jag har ju också varit med i scouterna sedan jag var liten, och en stor grej där som verkligen gjorde skillnad var att vi fick verkligen vara en del av processen som vi har pratat om innan, att vi fick vara med och skapa vårt eget material, och vi fick vara med när det gick fel och vi fick vara med när det gick rätt, och på det sättet liksom få fram ett självförtroende, tror jag, hos barn och unga, och inte glömma barnen också, att få fram självförtroendet i att kunna göra sin röst hörd och kunna göra fel och göra rätt och testa att planera något eller arrangera något själva, tror jag ger jättemycket. Ja, håller verkligen med. Som jag var inne på tidigare, börja gräva där vi står eller där unga står. Liksom. Skapa inte nya platser, utan använd er av de befintliga rummen liksom, där unga befinner sig. Och ställ frågan eller skapa, liksom, stärk individen därifrån. Och sen så kommer att engagemanget komma utifrån det, tror jag. Ja, när jag håller med, empowerment på den här individuella nivån är naturligtvis jätteviktig. Men för mig handlar det om att organisationen ska skapa förutsättningar för att engagemanget ska vara meningsfullt. Och där tänker jag framförallt att i Sverige vi har ett så starkt civilsamhälle, så många olika organisationer där många kanske jobbar med liknande saker. Så där tycker jag samarbete med andra organisationer som jobbar med samma eller med liknande frågor. Delta i nätverkande, erfarenhetsutbyte, och att, ja, för återigen, vi är ju alltid starkare tillsammans, så ja, samarbeta med andra organisationer som jobbar med liknande frågor. Tack, det var jättegoda råd, och jag kan sammanfatta dem ungefär så här. Se till att bygga en organisation som ger självförtroende, där man vågar göra fel, och börja där man står, hitta inte på någonting utifrån, utan lyssna på vad människor är intresserade av, och därefter bygga organisationer.
Det är ungefär så jag tolkar era råd. Och jag är jätteglad att ni kunde vara med i Omvärlden och The Hunger Projects seminarium här idag för att berätta om hur ni ser på unga och ungas engagemang. Tack för att ni kom.